annan sån grej jag lagt märke till också när jag kollar tv, det är att ofta gör de liksom så en säsong av ett program, helt vanlig säsong, sen gör de en kändisvariant av samma program. Så Hela Sverige bakar, sen blir det Hela Kändis Sverige bakar. Intressant fenomen, jag gillar det. Börja fundera lite så, hur kan man göra här då? Tänkte så, vilket program hade jag velat se som de då skulle kunna göra kändisvariant av? Fundera en stund och så kom jag fram till det, Lyxfällan. Att det hade varit roligt. Lyxfällan med kändis. Alltså lite beroende på vem man bjuder in, för var någon bra kändis så. Tänkte så, vem ska man bjuda in? Fundera lite och så kom jag fram till han, Sven Otto Littorin. Kommer ni ihåg honom? Det är han, moderaten som köpte prostituerade. Det hade varit roligt. Och se honom i Lyxfällan. Jag tänker, de står så vid tavlan. Så. Då ska vi se. Då har vi mat. 3500 kronor i månaden. Det är jättebra. Jättebra. Kläder. 1500 kronor i månaden. Det är också jättebra. Jättebra, Sven Otto. Sen har vi horor. Det är 26 papp i månaden på horor. Det är inte bra. Nej, det är inte bra. Det är verkligen inte bra. Det är verkligen inte bra. Det är verkligen inte bra. Verkligen inte bra. Säger han. Han tycker egentligen att det är fullt rimligt. Det är för att de filmar och så tänker han, nej, det ser dumt ut kanske. Så att han säger att det ser dumt. Det är därför de har det segmentet i Lyxfällan. Ni vet, så om någon deltagare så äter alldeles för mycket ostbågar. Så har de ett sånt segment i Lyxfällan då de åker och köper så jättemycket ostbågar. Och bara så häller upp på ett bord. Och så får personen gå in och titta på det. Och då får de köra samma grej med Sven Otto. Så de får åka köpa en sån jävla massa horor. Och bara så ösa upp på ett bord. De trasslar ihop sig. Någon avlider tragiskt. Och sen får Sven Otto gå in och titta på det. Och då sjunker det in. Nej. När man ser det så här så vet jag inte vad jag håller på med det. Och det här, en månad bara, en månad. Det hade varit kul att se honom i det. Det hade jag velat se. Ja, för fan.